En 23-årig man häktades på fredagen på sannolika skäl misstänkt för medhjälp till mord på Ahmed Obaid tidigare i år. Den 23-åriga mannen nekade genom sin advokat till brott och bestredes utom att han skulle häktas. Men tingsrätten gick på åklagarens linje och mannen häktades på sannolika skäl misstänkt för medhjälp till mord. 16-årige Ahmed Obaid sköts till döds vid en busshållplats på Rosengård i januari i år. Mordet har varit ett av de mest uppmärksammade i Sydsverige under året. Och I förra veckan mördades en 23-årig man. Han var ett av polisens nyckelvittnen till mordet på Ahmed Obaid. Sju personer anhölls misstänkta för mordet på 23-åringen däribland två bröder. Båda släpptes i söndags men anhölls redan samma dag misstänkta för inblandning i mordet på Ahmed Obaid. Och på fredagen häktades alltså den ena brodern på sannolika skäl misstänkt för medhjälp till mord på Ahmed Obaid.